Hörru du, Kajsa. Ja. Jag har tänkt på en grej. Ja. Jag är ju man. Ja, det syns. Det ser man ju. Förlåt. Ja, Det är så jag menade. Men ja. Fredrik, jag är ju inte man. Mm. Men jag har ju å andra sidan så många andra än farsa. Ja. Jag har många bröder. Och framför allt så gillar du ju killar. Alltså du gillar att vara ihop med oss och ligga med oss. Och ja, gud, ja. Det får du vara ärlig med, tänker jag. Ja. Absolut. Ja. Jag måste säga, jag är faktiskt lite kluven till det här ämnet som vi ska snacka om idag. För att även om jag verkligen älskar vissa killar, absolut gör jag, så har jag så otroligt svårt för mansrollen. Alltså, jag tänker att du inte är direkt ensam. Alltså, mansroll och manlighet överhuvudtaget känns som att det är många som har problem med, eller tycker är konstigt. Sådär. Och jag tänker i synnerhet på typ, fast året är 2016 och vi har kommit så långt som vi har. Och machomannen som sådan är ju död. Det är ingen som tycker han är ball längre. Men fortfarande är det jättesvårt för jättemycket män att prata känslor med varandra överhuvudtaget. Mm. Det där är jag väldigt nyfiken på. Mm. Det är det vi ska prata om idag. Ja. Och jag tror att du kommer få väldigt många bra svar i den här bastudebatten som du ska ha senare. Ja, jag är redo som du ser. Du är redo. Ja. Bra. Och jag ska snacka om hur det är att vara en nykter manskris med programledaren och Kampsports fantastiska Musa Hasselvall. Men jag har funderat på det här med hur killar uttrycker sorg och hur de söker tröst. Min bästa killkompis blev dumpad i somras. Och trots att jag har bett honom att ringa tusentals gånger till mig så gör han inte det. Han drabbar ut och kutar istället. Så jag vet knappt hur han mår. Om man inte kan uttrycka egna känslor, hur tröstar man då andra? Ja, det är klart att hon behövde tröst. Men jag är ju inte någon tal, vad heter det, sån här psykolog. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan ju bara finnas där. Ja, det räcker bra att sova. Ja, jag menar det. Men då har man ju tröstat. Ja. Killarna, de springer iväg och vill liksom inte prata. Håller på rätt länge och så där. Det är ju en metafor. Det är oftast någonting annat som inte stämmer när man blir så här ledsen. Alltså, skulle då min fru börja försöka trösta mig, då blir det ju bara, då blir jag irriterad. När du känner att nu skulle jag helst av allt vilja slå ihjäl någon eller slå sönder någonting, då sätter jag mig ner och lär mig att gråta istället. Det kan man nog träna på lite. Hej Musse, välkommen till programmet. Tack. Vi ska prata om manlighet, du och jag. Mm. Och jag tänkte på en sak som du tidigare sagt, att du har med dig ett väldigt stort mansgrisarv. Ja, just det. Vill du berätta lite om vad det betyder? Det betyder att man, liksom, som jag då som har identifierat mig som man och då apar efter min pappas beteende i massa tillfällen. Där, fastän jag, kanske när jag upplevde dem tyckte det var vidrigt och jag menar, jag kunde verkligen inte respektera honom för det, men så ändå är det någonting jag har med mig som jag liksom åter liksom skapar och återupprepar. Mm. Hur var din pappa? Vad menar du med att han var mansgris? Ja, alltså, han var ganska klassisk mansgris, där han liksom satte sig själv väldigt långt i första rummet. Han tog, liksom var så här, han hade idéer om att han måste utgöra FN-tjänst för att rädda världen på något sätt, men egentligen handlar det om hans eget äventyr liksom, snarare, och lämnade liksom min mamma själv med oss liksom under långa perioder för att göra de här grejerna. Mm. Och jag menar, jag tror att det där rädda världen grejen, det var ju mer liksom han var ju mer sugen på det och göra det äventyret, tror jag, snarare än att det var så viktigt för honom. Mm. Bara som ett exempel, men det finns liksom många exempel. Ja. Nu, idag kallar du dig själv nykter mansgris. Ja, alltså, jag ska säga, jag strävar efter att vara nykter mansgris. Mm. Och med det menar jag liksom att man, att just att man ska försöka fånga upp och se de där grejerna innan det händer. Och det tycker jag är vad nykter manskris. Mm. Eller åtminstone komma på själv utan att någon kvinna behöver tala om för en att man har gjort fel. Just det. Upplever du att du ofta lyckas eller misslyckas med det? Nej, både och. Alltså, det blir bättre. Mm. Jag tycker att varför jag kallar det nykter, det är för att inte hamna i det problematiken med att du inte tänker dig för och så är du bara i det. Att du måste liksom se dig själv som manskris och att det är liksom en, det är en del av dig och då kanske du har möjlighet att jobba på det, men så fort du bestämmer dig för att det är färdigt, att du bara så här, det där har lämnat bakom mig, då tror jag det är lätt att åka tillbaka dit igen. Hur har du gjort rent liksom, konkret för att nå det här uppvaknandet, att hitta en mer alternativ mansroll? Det har ju varit en väldigt, väldigt lång process. Liksom, jag kan gå tillbaka till så här, 98.
98, 99 kanske. Då hade jag några första så här grejer. Men sen så har liksom processen varit från att egentligen har jag bara egentligen blivit väldigt bra på liksom när jag trott att jag har förstått mer och blivit bättre. Då har jag egentligen bara blivit bättre på att posera någon slags jämställd man. Så att jag har egentligen bara blivit bättre på att dölja mina brister. Och så har jag gjort det väldigt många år. Och sen så började jag komma till den här slutsatsen. Så får vi se var det landar någonstans. Mm. Det är ju väl kanske en bit kvar. Apropå det där med posör. Alltså, den här anklagelsen eviga så här, som att manliga feminister bara är det för att få ligga. Mm. Känner du igen den beskrivningen? Ja, det skulle jag säga. Alltså, jag skulle inte säga att det kanske har handlat om det. Att det liksom man är, men däremot så vill jag hävda att väldigt, alltså, eller rättare sagt, många av mina väninnor säger att det är de värsta mansgrisarna. Mm. För att de är liksom lite större hycklare. Det är kanske lättare att haja de här de renodlade mansgrisarna. Då vet man vad man får. Ja, men det här liksom hela tiden, det här skiftet är... Så att jag vet inte om det handlar så mycket om bara få ligga med, men det är klart att det finns för säkert den utgångspunkten också. Men jag menar bara att det handlar ju, och det är därför jag tycker det är bra att använda just det här nykter och onykter mansgris. Är liksom för att man, då kanske man är så här, alltså någonstans handlar det om att lura sig själv också. Mm. Och jag tror att i långa perioder har jag verkligen varit en del av det, och kanske bitvis fortfarande. Jag måste fråga en sak. Vad har kvinnor haft för roll i allt det här? Skulle du säga att de har någon roll i att upprätthålla en mansroll, eller är det bara killarna som gör det? Mm. Ja, det är väl vart. Jag kan inte säga liksom något generellt sådär, men det är väl klart. Jag har väl både träffat kvinnor som upprätthåller det och kvinnor som kämpar emot. Alltså i förhållande till mig så har det varit, tyvärr har det varit väldigt många kvinnor som behövt tala om det för mig. Det har varit väldigt sällan det varit män som har sagt så här: har du tänkt på hur du beter dig nu? Det är kvinnor som gör det, tyvärr. Ja. Mm. Alltså tyvärr med det menar jag att det känns ju liksom att det känns jävligt jobbigt att hålla på med det hela tiden. Mm. Mm. Jag förstår. Du, Musse, du kommer tillbaka lite senare i programmet. Jag är jätteglad för att du är här. Tack så mycket. Fundera på det som vi snackade om innan, eller så här, det vi pratade om. Det här med att man behandlar tjejer och killar så olika i så himla tidig ålder. Ja. Har du erfarenhet av det? Ja, det kan man ju märka redan i skolan liksom, att det är skillnader mellan killar och tjejer. Hur då? Vad då? Nej, men jag vet inte. Alltså, vissa blir kanske mer favoriserade. Det är ju helt beroende på hur läraren är, liksom, hur den är uppväxt. För alla kommer från olika kulturer, och det är ju, vissa kulturer har ju en annan syn på hur skillnaden mellan kvinnor och män är. Men så. Är det så att män blir särbehandlade på ett positivt sätt eller negativt sätt, tror du? Eller hur har det varit för dig? Jag vet inte. Alltså, egentligen i min skolgång så kunde jag inte se jättestor skillnad så. Men sen så vet jag ju typ, alltså när man kom upp mot högstadiet och så var det ju enklare för kanske tjejer i vissa klasser. För då kunde de typ ge en komplimang till en lärare, och då blev det automatiskt bättre betyg. Tror du det på riktigt? Nej, men det är alltså, nej, men om man typ säger en tjej då, som till exempel, nu ska jag inte hänga ut någon, så, nej, men hon hade svårt liksom under hela den här liksom skolgången, och sen i sista terminen så var det väldigt mycket komplimanger, och ja, så slutade hon på ett det låter som en anekdot eller som en kvinna, men tror du att killar kan också komplimera? Självklart. Men det, jag skulle nog säga att det är just skolan är ett av de få ställen där killar faktiskt har behandlats sämre eller har liksom sämre förutsättningar. Men en sak gällande första frågan som jag tycker är intressant är ju att idag så finns det ändå en föreställning om att vi ska behandla till exempel pojkar och flickor likadant. Mm. Om du tittar på så här, pedagoger på förskolor, så säger ju alla att de har den ambitionen. Men samtidigt så sker det fortfarande jättemycket särbehandling. Där då tjejer blir mer tröstade till exempel. Man pratar mer med tjejer, använder fler ord, är mer fysisk med tjejer än med killar. Men det är ingen som gör det medvetet, utan det är någonting som bara sitter i ryggmärgen. Och som vi fortsätter göra, om vi inte liksom tänker aktivt på det. Ja, hur tror, vi ska säga då, det här med våldsstatistiken, det kommer ju senare i livet. Killar är ju väldigt överrepresenterade, både de som utövar våld och som blir våldsoffer. Hur tror ni det kommer sig? Ja. Vill du börja?
alla pratar samtidigt. Ja, alltså killar, de som ska visa sig vara stark, rent fysisk. Och kvinnor psykiskt ska vara starka. Och då killar måste visa mer, och då genom att visa att jag kan ta hand om hemmet, ta hand om, eller om man går tillbaka till förr i tiden då, när killar skulle, de som var starka och använde försvara, då använde de våld, och det har kommit i efter. Det sitter kvar liksom. Sitter kvar lite. Men det... Jo, men också just den här grejen att tjejer lär sig att använda fler ord och lär sig uttrycka känslor, och då är det ju lättare till hands att lösa konflikter till exempel med att prata, att förklara, jag känner så här, varför gjorde du så där, och så löser vi det genom att prata. Om man inte har de verktygen, om man inte har fått de verktygen från att man är liten, då är det lättare att det blir våld istället. Är det på väg åt rätt håll då, tror du, med det där? Ja, det tror jag, absolut. Jag tror också att vi är mer medvetna om det, och därför ser vi det tydligare idag. Men jag tror inte att det är värre idag än vad det har varit tidigare. Precis samma som när vi pratar om våldtäkter eller sexuellt våld. Ibland kan man få en känsla av att så här, vad händer? Alltså, ökar det sexuella våldet? Ja. Men det tror jag är för att vi pratar mer om det. Ja, och det är kanske inte dåligt om man pratar om det. Nej, det är verkligen inte dåligt. Det är ett första steg. Jag var nyfiken, jättekort bara. Är det någon av er som har skämts för att vara kille någon gång? Nej. Tyckte att det var jobbigt? Nej, säger du. Alltså, det är väl vissa situationer som man kanske upplevt att bara, alltså typ, jag kanske inte skäms själv, men liksom i någon annans vägnad. Hallå, nu tänkte jag avbryta lite här mitt i debatten. Får jag sätta mig här mellan er? Ska du ha en öl också? Nej, men vi kan ta den sen kanske. Jag tänkte be alla om en liten sån här handuppräckning. Vilka av er har någon gång gråtit på offentlig plats? Handen upp. Det har ni gjort, men inte du. Offentlig plats? Alltså typ en park, på en tågperrong, ute på stan? Ja, kanske fått tåra lite så här någon gång. Men inte storsupigt liksom. Nej. Intressant. Jag tänkte kasta ut ett tankeexperiment. Säg att det sitter en kille och en tjej i en park och storgråter. Hur tror ni omgivningen reagerar? Gör man någon skillnad på det där? Vad sa du, om en tjej och en kille? Om en tjej och en kille sitter och gråter i en park. Samtidigt eller? Nej, men liksom. Hur många går fram till tjejen, hur många går fram till killen? Jag tror att det är lättare att trösta tjejen. Du tror det? Ja. Framförallt för mig, för att jag skulle känna mig tryggare med en tjej. Liksom. Mm. Men också för att vi är vanare vid att se tjejer gråta och vet hur vi ska hantera det. Mm. Jag håller faktiskt med. Att jag tror att det är enklare. Liksom, man känner att det är mer typ synd om en tjej som är ledsen än om en kille, för det är så här, men i det vanliga tankesättet är ju väl typ att han klarar sig, medan en tjej behöver trösta. Fast jag tror om en kille gråter så har det hänt någonting mer allvarligt än en tjej skulle gråta. Så då tror jag att om man går fram till en tjej, okej, man kanske kan trösta henne, men man tycker att ändå att det var inte så farligt att hon gråter, men om en man gråter så tänker man, shit, det här, det måste ha hänt någonting. Jag känner verkligen igen mig i det där. För att en gång när jag var på Singapores flygplats för 5-6 år sedan, så fick jag ett jättejobbigt e-mail. Jag var på ett internetcafé. Och så kollade jag på datorskärmen och började gråta. Och jag satt där och grät som lille skutt, och tårarna bara sprutade. Och trots att det var en jättestor flygplats och tusentals personer gick förbi, så var det ingen som kom fram till mig och frågade hur läget var. Och det har jag undrat lite grann i efterhand. Skulle jag gått fram och tröstat mig om jag gick förbi? Och skulle jag gjort annorlunda om det var en tjej som satt där och grät? Du gråta då? Är du ledsen då? Vad är det? Nej. Vad är det som har hänt? Hur är det? Behöver du hjälp? Vill du ha en kram? Nu stackaren. Var den är, så hoppas jag att det blir bättre. Thank you.
Okej. Okay. Tack. Du är den första som har kommit fram. Tack. Tack. Filmen gör det ju inte munter alltså. Tänk att få sitta där och gråta alldeles själv i över en timme bara för att man är kille. Jag tror, det kommer sig. Ja, men jag tror att det är såna grejer som gör också att om du då har sett det där, då vågar du själv inte uttrycka dina känslor. För då är det så här, det sitter kvar sedan långt tillbaka. Och det är på något sätt inte manligt att gråta framför folk. Det är... Men jag såg inte inslaget exakt hur det såg ut. Mm. Alltså, var det inte så att tjejen... Att killen, man såg inte honom riktigt gråta? Eller ja, men det var exakt samma. Det var ett socialt experiment som vi har spelat in nu i veckan. Tjejen sitter och gråter och tittar folk, söker efter folks blick och killen gör samma sak. Och det var hur många som kom, det såg vi i nio filmen i alla fall, att det var jättemycket som kom fram till tjejen. Och... Men det stämmer ju överens med den forskning som har gjorts framförallt på yngre personer. Att vi tenderar att bekräfta tjejers känslor mycket mer än killars känslor. Mm. Och i förlängningen, alltså... Ja, att gråta på stan inte för tröst kanske inte är världens värsta grej, men i förlängningen leder det också till, precis som du sa, att killar faktiskt inte visar känslor och inte tar hjälp. Alltså det finns ju ett sånt samband mellan att män inte söker professionell hjälp när de lider av psykisk ohälsa och män tar livet av sig i högre utsträckning än killar. Ja, det har jag också läst, men jag skulle vilja backa bandet lite, eller kan ställa en kanske dum fråga. Det här med att killar ska prata om sina känslor och bli mer som tjejer. Är det liksom nödvändigt och bra på riktigt, eller är det mest en liksom innegrej som passar bra i modet? Sådär? Ja, alltså om man tittar på den feministiska kampen så har den alltid gått ut på att tjejer ska bli mer som killar. Att tjejer ska ta plats. Alltså de kvinnor som har fått något maktpositioner i världen har betett sig väldigt mycket som män har gjort traditionellt. Och liksom jämställdhetskampen har gått ut mycket på att kvinnor ska få mäns rättigheter, kvinnor ska ut i arbetslivet, kvinnor ska... Yeah. Och då tycker jag att det är ganska naturligt att nästa steg blir att män kan ta till sig av kvinnors egenskaper, beter sig mer som kvinnor, få del av kvinnors fördelar och känsloregister och så vidare. För att vi sen i slutändan ska hitta någon slags balans. Vilka är fördelar då med att vara som att som vara man? Att vara mer som en kvinna? Ja, men att ha tillgång till sina känslor, att kunna prata om sina känslor, inte sitta och liksom överleva den här psykiska ohälsan själv och inte... Ja, men att kunna ta hjälp och kunna umgås med andra människor på ett bredare sätt. Det tänker jag är den största fördelen som kvinna. Mm. Men hur kommer det sig att killar har så svårt att liksom prata känslor med varandra? Det är ju liksom lite knäckfrågan. Det kan liksom uppfattas som att man är svag om man gör det. Som en kille. Mm. Det blir lite pinsamt på något sätt. Så här. Alltså, att man måste vara verkligen jättenära för att kunna prata om såna grejer. Men det, jag håller faktiskt med lite att man ska kunna öppna upp sig mer. För att då lär man känna sig själv bättre, man har bättre självkänsla om man vågar prata om grejer som man tycker är jobbigt. Men vi verkar ha ganska mycket konsensus i panelen om att det krävs en förändring. Men frågan är då, vad gör man då? Hur kan du och jag och de som tittar på programmet göra för att det här ska bli en förbättring för killar och känslorna? Pratet. Nej, men jag tänker just att det som kille, att hela tiden granska sig själv, att så här, inte... överlåta det sociala ansvaret på tjejer i sin omgivning. Om man har en flickvän till exempel, att då inte liksom räkna med att hon kommer lösa det här sociala samspelet med släktingar eller med vänner, utan att faktiskt ta det ansvaret själv och att skapa samtal med manliga vänner. Det låter som ett väldigt rimligt tips tycker jag. Tack så mycket Kristina och ni andra för att ni kom hit till bastun idag. Tack. Ni satt där och svettades. Killen, snubben, mannen skulle vi säga idag. Men nog om nutidens man. Vi ska bakåt i tiden. En riktig man ska vara hårt arbetande och disciplinerad. Men inte för sin egen skull, utan för samhällets bästa. Fåfängan slår igenom som ideal. Manlighet börjar handla mer och mer om skönhet. Och samtidigt dyker då en rädsla upp för att mannen ska bli för feminin. Industrialismen breder ut sig. Allt fler män börjar jobba borta från hemmet. Och nu blir den arbetsamma mannen åter idealet. Mannen ska nu lära sig självbehärskningens svåra konst. Ilska, rädsla och tårar ska hållas under kontroll.
Och först då uppnår han absurt nog sitt sanna jag. Definitionen av man, ja, det är upp till var och en själv. För oavsett vilket biologiskt kön man nu råkar ha fått eller hellre vill ha, så har man ju rätten att kalla sig för det kön man vill i Sverige. Alltså, det är ganska sjukt att se hur mans idealen har förändrats så himla mycket på så kort tid, alltså bara över decennier. Jag tänkte liksom att det skulle vara mycket mer statiskt. Det känns hoppfullt att det kan ändras så snabbt. Ja, verkligen. Så känner jag också. Alltså, det var väldigt mycket som har hänt bara sedan 1850-talet. Ja, men precis. Du, Musse, om du nu fick ge dig själv ett enda råd till när du var 20 år i det här med att bli en bättre man, vad skulle det vara? Då, jag fick ett råd ganska nyligen som jag önskar att jag hade fått mycket tidigare. Och det var Louis från Män för jämställdhet. Han sa till mig så här att jag skulle ta vara på min kränkthet. Och med det menar han att varje gång jag känner mig kränkt så finns det en ganska stor chans att jag har kränkt någon annan som har protesterat. Mm. Och så blir jag kränkt över det. Och det, alltså det har varit en otroligt ögonöppnare för mig i alla fall. Alltså dels för att jag ser kränkthet mycket mer sen jag började tänka på det sättet. Och jag ser också fler människor bli kränkta. Mm. Så det önskar jag att jag hade fått mycket tid. Det låter som ett jättebra tips. Ja, mycket bra tips. Ja, jag ska ta det till mig. Ja, du måste, kul att träffa dig och tack så mycket för att du kom hit idag. Tack för att du kom. Tack för att jag fick vara här. Hör du Kajsa? Ja. Jag ska börja lida här. Ja. Till slut. Vi fick en high five också. Det var lite svettig high five. Ja, jag har suttit där i bastun hela. Jag fattar. Vad tar du med dig från programmet? Och debatten som du hade? Ja, precis. Det var ju varmt i bastun, men det kändes som att alla var ganska rörande överens faktiskt. Mm. Om att så här, det finns problem med manligheten och den måste utvecklas. Det var ju inte så många som sa emot det. Jag tyckte det var så sjukt att se skillnaden med hur man reagerar när en man sitter och gråter eller när en kvinna sitter och gråter. Ja, jag har ju lite erfarenhet av det som jag sa där, men ändå. Jag hade nog inte trott att experimentet skulle bli så extremt som det faktiskt blev. Nej. Men du, vi har ju snackat väldigt mycket om mansrollen idag och här och nu. Men om du typ bara får fundera lite på vad vi kommer se framöver. Hur det kommer förändras i framtiden. Jag hoppas och tror att det här binära, alltså två systemet. Vad betyder det? Jag menar att det är man eller kvinna och antingen ska man vara det eller en eller andra. De senaste 10 åren har ju det liksom börjat luckras upp och det kommer göra det mer och mer framöver. Mm. Det är min spaning typ i alla fall. Typ en hen liksom. Ja, fast men inte bara fler. Hen utan att man slutar identifiera sig så jävla mycket efter vad man nu råkar ha för könsorgan. Utan mer efter vem man är, vad man gör, vad man gillar och sådär. Det låter så sjukt hoppfullt. Ja, men sån är jag. Jag är hoppfull. Hörru du, vi ska avrunda programmet nu. Mm. Och det är en artist som heter Skator som ska spela. Mm. Och låten är ju en favoritlåt till mig, ja, kan man säga. Jag fattar. För den råkar heta samma sak som jag heter. Fredrik heter den. När mänskligheten ruttnar i en hög och alla vad är bäst för mig? Jag köper vatten på flaska och hon älskar inte dig, säger jag. Men Fredrik spelar spelet och du bara varför då? Jag vill inte bli älskad så, man får inget för när man är som vi. Man får för när man vill folk väl, när man har en vilsam själ. Starta upp något nytt. Ska vi bygga upp en by? Ska vi skriva en ny bibel med 10 nya budord? Kan vi heta någonting annat? Fredrik, ska vi passa in någonstans där man får sköta sitt eget huvud men slipper sköta sig själv? De slogs på stan, det var någon slags knark i mitten. Alla skratta, kolla dem där och men du skulle gå emellan. Man gör inte så i det här landet. Man börjar inte prata med fel person. Man tycker inte om det här bandet. Man börjar aldrig sjunga på rätt ton.